kvällens huvudperson, ja, i den här porten och i den lägenheten där uppe, där var vår huvudperson och ja, gosade till det kan man säga när hon var ung. Vem kan det vara? Och nu kanske ni undrar vem jag ska träffa. Symaskinsbutiken. En liten ledtråd. Och nu kan ni nog gissa vem det är jag ska träffa. Åh, vad roligt att se dig, Lena. Nu tycker jag att vi kör igång och sätter oss. Ja, det gör vi. Maria Magdalena, har du lust att kommunicera? Ja, vi kan fantisera. Vad vi kan göra mera. Maria Magdalena. Men Lena, hur har sommaren varit? Ja, jag vill inte riktigt gå in på det där, men... Ja, eftersom du frågar Lotta så jag har ju gjort några jobbar, men jag vill inte gå vidare in på det. Alltså, du har ju varit skild, du har varit gift och du har varit separerad. Ja, men alltså, så som vi kvinnor har gjort liksom, både du och jag. Du, alltså, hur är det med kärleken nu då? Ja, jag vill inte riktigt gå in på det, men ja, jag kan väl säga så här att pH-värdet är ganska lågt. Så roligt att höra. Du, Lena, alltså, jag tänker så här. Du har ju alltid en massa roliga saker på gång. Vad händer liksom framöver? Man kan ju släppa ny musik och så, men jag har ju fastnat väldigt mycket för att filma och så. Ganska mycket i min lägenhet, men jag vill inte riktigt gå in på det. En sista fråga. Jag måste få fråga den, eller hur får jag fråga den? Ja, jag, precis. Du, hur känns det att vara tillbaka i Vetlanda? Ja, Vetlanda. Jag vill inte riktigt gå in på det. Och där försvinner fantastiska, underbara Lena Philipsson. Jag var nöjd att träffa henne. Nästa gång så träffar jag någon helt annan. Maria Magdalena.